Du var ju glad alldeles nyss. Ja, ja, jag ska fortsätta vara glad. Ja, tack. Mot alla odds. Vi fyller själar med stolthet och hjärta med trots. Hör mig, mot alla odds. Ganska mycket gnäll kring det svenska landslaget trots att man vann sig grupp och nu är åttonde. Så jag hoppas att det gnället har runnit av alla inblandade. Vinna mycket närkamper och dueller. Det brukar oftast bli ett bra resultat i slut. Nu ställs Janne på prov. Nu måste han fatta ett beslut. För att Dejan Kulusevski är så mycket bättre fotbollsspelare än Kristoffer Olsson. Bra resultat och vinna grupper är det finaste som finns. Sen får det fanns utvik exakt hur du vill. I nästan alla parametrar, vilka vi än sätter upp, är Sverige i botten av EM. För de länder som vill gå långt i ett mästerskap, det tycker jag man har sett förut. Det är ganska sällan det är sprakande. Absolut från första match och första minut. Men när jag kommer mot Tyskland nu, då är det fiaskoturnering för engelsk del. De har ju spelat på hemmaplan och inte presterat något vidare. Det är ju liksom som en sorts orgasm som inte har blivit av, vill de ju hävda själva liksom.